Hej och välkommen till V-Parts Garage. Idag ska vi montera LED-ramp på våran V90cc. Och det är inte vilken LED-ramp som helst utan det är våran nya Power LED-ramp som vi ska dit med. LED-ramp har vi monterat på flera bilar tidigare med vårat specialfäste. Men på de här nya spakarosserna då så har vi ett eget fäste till dem då. Så att det är det jag tänkte att jag skulle visa. Själva rampen är ju väldigt stor och kraftfull. Den har även en LED-slinga då i mitten här som man kan om man vill ha positionsljus. Och det går att ha i både vitt och i orange. Det som är bra att veta det är att det gillar ju inte besiktningen eller polisen då om man har det igång när man kör. Annars är det både LED uppe och nere i den här då som trycker ut en massa ljus. Och för att montera det då så har vi tagit fram de här infästningarna. Så att man sätter den här då runt en balk som finns bakom gallret här nere då i mitten under äggplåten. Ja, och förutom det så ska jag även visa hur man kopplar in det här Modernum-kablaget. För de här bilarna de har ju inte en vanlig helljussignal. Just den här modellen har det. Men de nyare bilarna de har ju en Cambus hög och en Cambus låg signal som man ska koppla in sig på då. Så jag ska visa det och sen ska jag även visa hur vi kopplar in den på just den här bilen då. Till att börja med så ska vi i alla fall dit med själva LED-rampen. Så vi ska plocka bort stötfångaren på den här och sen ska vi måtta in den och så ska vi kapa lite i gallret då som finns här nere. Vi behöver komma in innanför då för att kunna montera allting så att det sitter ordentligt och blir det en riktigt snygg montering blir det på de här då med de infälld. Så vi tar och kör igång på en gång. Och så ska vi ta bort lite plaster här då. Den vanliga. Trycker ner i mitten och lyfter upp. Kan vi ta bort den. Och då har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 stycken Torx 25 i överkant här då som vi ska loss med. Och där är som alltid, de här går ju att ta bort med skruvdragare men inte sätta tillbaka då, för då blir det oftast gängpaj. Eftersom vi ska bort med innerskärmen här då, så börjar vi med att ta bort hjulet för att komma åt bättre. Då sitter ju innerskärmen här då på ett antal Torx 25-er. Det är 8 stycken Torx 25 där och de har inte snålat med skruvar till innerskärmen. Och sen har vi även 2 clips här uppe och det är likadana som de i motorutrymme. Pressar i mitten för att få ut. Och slutligen då så har vi en plastmötter här inne på 10 mm som håller det sista då. Och då kan vi ta lös innerskärmen då och vika den bakåt. Och här innanför då så har vi 2 stycken 8 mm. Så där, då är vi klar på den här sidan och då är det bara att repetera på andra sidan. Men där ska vi också lossa lite kontaktstycken och spolarslangar. Så att vi hoppar över och kör här. Och här inne då har vi ett kontaktstycke. Och beroende på hur mycket utrustning man har i bilen så kan det sitta flera här. Men det här ska vi ta och dela på då. Ja, det satt ju ordentligt. Så. Och sen ska vi även dela på spolningen här uppe. Då drar du den gråa delen bakåt då. Så. Och då behöver vi också lossa på plasten här under. Och då har vi Torx 30 då, som håller motorkåpan här. För att komma åt under här. Clips här. Peta ner.
Då kan man vika ner den och komma åt de här 3 stycken tror jag. 3 sådana clips. Man trycker ihop i mitten och sen dra ner. Trycker ihop den här, låser in, trycker in spärrarna och så dra rakt ner bara. Och då ska allting vara klart och löst då för att kunna lossa på stötfångaren. Och då använder vi demonteringskittet här i hörnet och så stoppa in det för att bryta neråt då. Sådär. Och sen är det likadant då på den andra sidan. Här upp till har du också spärrar som låser fast den då. Bara använda demonteringskittet, lyfta lite, dra bakåt. Har du motorvärmaruttag då så behöver du även lossa den kabeln. Nu kan man antingen dela det längre bak eller lossa på själva kontakten här då, eller ja, hur man vill göra. Sådär. Och då ska vi kunna ta av hela den här. Sådär, då kommer vi åt den här balken då som vi ska montera LED-rampen i. Och då kan vi ta rampen då och skruvarna som medföljer till den. Så har vi den här som vi kan sätta fästet, eller dra fast fästet då i rampen så att säga. Här har du ju justermån då om man vill flytta fram den eller bak den och även upp och ner då. Så vi får se hur det här blir. Drar vi bara ner den här med för handkraft. Släpper lite på den. Den kommer ner. Vi ser att mitten på rampen är där. Och den vill jag ju också ha i mitten här. Och kabeln kan vi ta igenom genomföringen här då. Och så får vi peta upp den lite senare. Nu ska vi se hur det blir med gallret här då. Om vi behöver justera någonting mer på upp och ner eller någonting på rampen. Och då kan jag se vart jag behöver kapa ur här då. Så vi börjar med att ta bort det här och det som är i mitten här då och de här. Och så ser jag att jag även behöver justera ner den lite grann på fästet. Men vi kan börja med att kapa bort lite mer, eller kapa bort delen här utav grillen då. Och för att komma åt och kapa med min lilla drämmel så ska jag ta bort gallret. Och det gör man genom att trycka det rakt in. Jag drar lite spolarkabel. Då sitter de här fast. Kan vi kapa, eller jag i alla fall tänker kapa längs med de här 2 till att börja med. Och ta bort hela vägen bort till samma brytpunkt där borta då. Så får vi testa sen och se så att det funkar. Så där, då har vi kapat upp så att LED-rampen ska få plats där i då. Hoppas jag. Så jag tänkte vi sätter tillbaka den här och så ser vi hur det ser ut. Jag ska även sänka rampen lite som vi såg. För den låg upp i kanten här. Och ja, för att komma åt där uppe då så tar vi bort den här lilla biten. Trycker fast det här också så det sitter.
Och som jag ser så tar den i lite här ute i kanten. Jag kommer behöva ta av lite grann på insidan här. Men sen bör den passa efter det. Som vi ser på strukturen av den här så är det inga problem att ta bort ena pinnen här då. Som går ut. Så jag tänker ta bort det på båda sidor. Då ska det inte vara något problem att få plats. Och det här är ju den bredaste rampen vi har. Så att med slimrampen då slipper man mest troligt ta bort något mer än så här. Den är lite smalare. Så där, då har vi kapat av det som behövs då för att få plats med LED-rampen. Och jag var lite orolig när vi tog de sista här, att den här inte skulle vara stabil. Nu är det ju inte parkeringssensorer på den här bilen, men det verkar som att det sitter såna här blindspottar ändå. Har man parkeringssensorer då så går det fortfarande att ha kvar dem. Och den här är ju ändå liksom stabil fast den inte har de här upp och ner då. Så jag ska snygga till lite nu runt kanterna här, bara dra av ytterst lite och sen ska vi tillbaka med stötfångaren på bilen då. Ja, så vi kör på det. Så där, då har jag putsat klart på bitarna här och är redo att montera tillbaka stötfångaren på bilen igen. Men först ska vi tillbaka med den här då. Och den är ju bara att trycka tillbaka. Så. Men först ska jag såklart dra åt skruvarna som håller fästet här. För att dra kabeln på ett snyggt och bra sätt då, så kommer jag plocka bort strålkastaren. Eftersom vi redan har så pass mycket borta så sitter den bara på 3 skruvar då. Så det är en Torx 30 här nere i hörnet, en upp till och så är det även en från sidan här ute då. När jag fått loss den då så har vi redan lossat för strålkastarspolningen. Då ska vi ta bort kontaktstycken som sitter till lyktan. Den satt där. Och så själva kontaktstycket då. Så där då har jag släppt på kontakten till lyktan och jag är ganska säker på att den här är trasig. För det måste också sitta en spärr här som inte finns. Så jag fick peta upp plastbiten med en mejsel istället för att släppa på kontaktstycket. Men nu har vi lyktan borta och då tänkte jag att då är det dags att börja dra kablaget. Så att vi har fått upp LED-rampskabeln här då. Här fanns det ju mycket utrymme att jobba med. Så då tar vi den här kontakten då med 4 DT-erna, ändan och 2 DT i den andra. Klickar ihop dem här. Så. Och då har vi fått upp LED-rampskontakten här till ett bra ställe. Och då hade jag tänkt att sätta det på insidan här då med dubbelhäftande tejp. Här får det plats bakom lyktan då och är lite skyddat. Är din bil tillverkad efter 2017 vecka 46, då kommer du att behöva det här kablaget som då är ett digitalt kablage för extra ljus. För det är inte som det var tidigare där man har en kabel med signal som man kanske kopplar till ett relä. Utan då behöver man någonting i stil med det här. Och då har vi de kablarna som kommer ut från det här reläet då. Det är ju dels en jordkabel med svart, pluskabel som är röd. Sen har vi den här DT2-kontakten då som kopplas direkt in till LED-rampen om man har det. Har du till exempel 3 extra ljus eller 4 extra ljus, då ingår det ju en extern sats som du kopplar då direkt in i den här och som sedan för den strömmen vidare då. Då fungerar det här som en signalkabel till det kablaget då för där det finns med extra kablar då och kontaktstycken för att koppla in fler extra ljus. Och själva signalen nu då på de här nyare bilarna, då har man den här en vit och en gul kabel. Och de ska då kopplas till kontaktstycket på vänster framlykta på bilen. Och det är det kontaktstycket som vi har loss
här nu då. Och för att veta vilket man ska koppla in här så går du in på Modernums hemsida och väljer vilken bil du har. Då kan du snabbt och enkelt se numret på stiftet som är även numrerat här på och på baksidan. Och vilken färg det ska vara på kablarna du ska koppla in det på. Och då följer det ju med sådana smältkopplingar till det här då. För att koppla ihop dem igen och in med de här nya kablarna till, till rätt kabel här då. Och när det är gjort och allting är inkopplat, den har strömmatning, så kommer dioden här uppe lysa. Och då laddar du enkelt ner konfigurationen för just din bil då på Modernums hemsida. Lägger in den på USB-minnet. Och när det är gjort så tar du ut USB-minnet ur datorn och sätter in det i det här. Så kommer den här att blinka i en sektion så att du vet att den är installerad och klar. Och själva modulen vet att det är just den här bilmodellen som den är inkopplad i då. Och då fungerar det här som det ska. När du slår på av helljuset så kommer LED-rampen börja lysa också. Och på den här bilen då, som är tillverkad vecka 19 2017, så behöver vi inte det här digitala kablaget och signalen, utan det är en vanlig analog signal som det är på tidigare bilar. Och då behöver man ju egentligen inte ett sånt här avancerat kablage som det här är, men det går fortfarande att använda. Det man får göra då, det är att plocka ur de här gula och vita kablarna och stoppa tillbaka en av dem då i den porten här som det står sign då, som är kort för signal helt enkelt. Och då kommer vi ha en vanlig kabel som man gör på tidigare modeller som man kopplar in helljussignalen på. Och just på den här då så är det nummer 6 och den kabeln ska vara gul och den ser jag där inne. Så jag ska stifta om den här och byta och flytta den gula kabeln till signal istället då. Har man inte det här då utan använder ett vanligt reläkablage på en bil som är före vecka 46 2017, så tar du helt enkelt koppla in det som vanligt och sedan tar man signalen då helt enkelt från den här gula kabeln, precis som vi ska göra. Så jag ska stifta om den här och sen ska vi ta och lägga dit den då och koppla in det på bilen. Så där då har jag flyttat över den gula kabeln till signalstiftet istället. Och det här är ju ingenting som ni behöver göra, utan det här är ju färdigt redan på de kablagen vi har. Ja, och då tänkte jag att det är dags att sätta fast kablaget. Så jag hade tänkt sätta den här boxen här då. Jag kollar så att lyktan fortfarande får plats. Och sedan behöver vi bara dra upp plus och minus då. Upp hit till minuspolen här och så har vi plusmatning under det här locket då. Jag tänkte det blev cleant och snyggt och så har vi fortfarande LED-ramskablage och det som ska vara här då. Så ska vi ta och rengöra såklart. Så där sitter den. Koppla in LED-ramskabeln. Och är det så att du vill ha positionsljuset inkopplat så tar du ju då en av de här och kopplar till plusmatning. Så när den plusmatningen är på, då kommer LED-slingan på LED-rampen att lysa. Och som sagt på på just den här bilen då så är det ju pin nummer 6 som är heliosignalen och det är en gul kabel. Och där är den här gula kabeln, så den ska vi koppla in då till signalkabeln. Och på de här kablagen då, det är samma när du har Campbells hög och låg, så får du med 2 sådana här smältkopplingar. Så att det vi ska göra här det är att klippa den här kabeln, stoppa i den där och båda de här ändarna i och sen smälta ner den då. Där. Jag skalar av den här lite grann. Ska vi se, den här behöver vi inte ha sån där lång. Vad jag gör nu då är att vi ska smälta ner den här så att de håller kontakten helt enkelt.
Den där är klar. Har vi signalkabeln. Ska vi dit med plus och minus. Så att minus har vi här då. Tar vi bort minuspolen såklart. Och den har vi bakom det här skyddet. Sitter här och håller. Har vi batteriet. Kan vi ta bort den. Så kan vi gå fram och arbeta. Och ska vi ta plusmatning då ifrån pluspolen här. Och då gör vi det med en 17 mm nyckel. Lossar vi den där. Och då drar vi plussen då till den här. Så. Så kan vi dra den där. Ut så. Sen lyckades jag tappa ner säkringen under i springan här. Så jag var tvungen att få bort hela, eller lyfta på säkringsdosan. Sitter på 2 åttor där och så minusplinten. Och då passade jag på att dra den här kabeln på underkant här då. Då kan man ta kablaget här, dra undan. Snygga till lite här då. Så de slipper ligga lös, kablarna. Sitter bakom lyktan. I med en kontaktstycke. Så där, då är vi klara att sätta tillbaka stötfångaren. Har vi motorvärmarkabeln med ut då. Så innan vi sätter tillbaka någonting mer så kollar vi så att det här fungerar och lirar med. Och då sätter vi såklart ihop det här kontaktstycket så slipper en massa tråkiga felkoder. Jag är tillbaka med minuspolen såklart. Vi börjar med plasten här under. Sitter på de här 3 klipsen vi tog bort. De vill bara trycka dit. Tillbaka med spolar slangen. Skjuta tillbaka hållaren där. Den gråa delen. Och sen var det inget mer på den här sidan. Då kan vi tillbaka in i skärmen. Så där, då ska vi sätta ihop den andra sidan och ja, det är ju typlex, det är ju motsatt mot hur vi tog isär det. Så att vi ska tillbaka med spola slangarna. På den sidan var det ju 2. Då skjuter vi tillbaka den här lilla gråa hylsan liksom och så klickar ihop slangarna igen. Och då har vi den där och så har vi satt ihop den där. Så har vi 2 8 mm här uppe i hörnet. Så, kontakten där nere sitter i för den satte vi ihop när vi testade grejerna. Så där, då ska vi dit med själva inskärmen. Så vika tillbaka den. Och så tillbaka med alla 8 torkskruvar. Så där ska vi tillbaka med alla skruvar och plastskydden här i motorutrymmet.
Så det var allt för den här videon. Hoppas ni har lärt er någonting. Alla produkterna som vi har monterat här, de finns ju på vpart.se. Tack för att ni tittade. Ha en bra dag.